Tidningen Detroit refererar färska enkätsiffror som visar... Jag tycker om att lyssna på radio. Jag blundar och fantiserar om vad de berättar. Det är så spännande. Ibland hör jag också ljud från bakgården. Eller från köket. Men när de blandas ihop så blir det ännu mer spännande. Jag känner en flicka som är döv. Hon heter Lena och är vår granne. Hon kan inte lyssna på radio och jag tycker synd om henne. En gång kom hon över för att leka med mig. Det hade varit mysigt om vi hade kunnat lyssna på radio tillsammans. Men hon kan inte höra. Vi satt på golvet och radion var på. Och då kom jag på vad vi kunde göra. Istället för att blunda och fantisera började jag rita det jag hörde. Det berättade en saga om pirater. Jag tecknade havet och skeppet, piraterna som klättrade i master och åt bönor. Lena hörde ingenting men tittade på mina teckningar och plötsligt så började hon skratta. Hon tog ett papper och började rita själv. Hon ritade en strand och en kista med skatter och en pirat som hade hittat den. Det var inte precis så som gick till sagan, men det var faktiskt till och med roligare. Fast hon inte kunde höra så lyssnade vi på något sätt tillsammans ändå. Familjen har för stor bostad i förhållande till familjens storlek och kommer att tvingas ta jobb som arbetsförmedlingen.